Ja, det ekologiska lantbruket har stora miljöfördelar. Bland annat så gynnas vilda växter och djur i landskapet när man odlar ekologiskt. Framförallt för att man inte använder kemiska bekämpningsmedel, men också för att man har en större variation i odlingen, för man behöver ha växtföljd. Man behöver odla olika växter på olika åkrar, olika år efter varandra, för att komma till rätta med ogräs till exempel och minska trycket av skadegörare. Och då blir det en variation som vilda växter och djur tycker om. Sen bidrar man ju inte till att det sprids bekämpningsmedel i naturen. För det är ju så att ju mer bekämpningsmedel vi använder, desto mer kommer ut i naturen. Hur noga vi än är att se till att det kommer så lite som möjligt ut i diken och bäckar och så. Men det kommer ut ändå. Det ekologiska lantbruket bidrar till att vi får ett mindre övergödning av sjöar, alltså mindre kväve och fosfor som läcker ut i sjöar och hav och bidrar till att de växer igen. Och det beror på att vi har ett kretslopp av växtnäring. Istället för att vi för till nytt kväve varje år så försöker vi använda kväve så bra som möjligt i systemet. Och då läcker det mindre totalt sett i Sverige. Dessutom så bidrar ett ekologiskt lantbruk till att minska både klimatförändringarna, alltså lantbrukets utsläpp, bidrar till utsläppet av växthusgaser och energiförbrukningen. Och det beror på att tillverkning av handelsgödsel orsakar både stora utsläpp av växthusgaser när det används och när det produceras, och också en stor energiförbrukning.